alla sorg. Den 36-årige mjölkbonden Johan Lindgrens gård är nästa stopp på min rutt. Johan bor i Ämneslöv utanför Broby och har levt ensam i många år nu. Han längtar efter någon att dela allt med och någon som sparkar honom i rumpan ibland. Längtan blir väl som störst på våren och sommaren när man ser alla andra fina par som är ute och kanske går på stranden eller på stan. Och, ja, går där och håller handen och sånt, då kan man väl känna ja, att man är ensammast i hela världen. Hej! Hej, hej! Det är här du gömmer dig. Ja, det är det. Hej! Hej, hej! Vad lång du är. Ja, hyfsat jävla. Ja, men det är sällan jag känner mig kort. Jag känner mig lite kort. Nej, jag trodde du var längre egentligen. Ja, men jag är 1,77. Du måste väl räcka? Ja, jo, visst gör det. Jaha, vad gör du för någonting? Ja, jag lastar spån i vagnen här. Så. Ja. Vi ska strömma till Kona i morgon bit. Jaha, men du, och vi ska prata kärlek. Ja, vi ska väl det. Jag saknar någon och ja, har det mysigt ihop med. Alltså, bara så här till vardags helt enkelt, som att stå och laga mat och tillsammans och käka och mysa. Det saknar jag. Ja, jag gillar mycket mörkhåriga tjejer och tjejer med bruna ögon. Och, ja, det gör ingenting om de är mörkhyade heller. Liksom. Jag tycker det är attraktivt helt enkelt. Ja, jag tycker det är väldigt spännande med andra kulturer, de som vi har i Sverige. Jag tycker om nya influenser helt enkelt. Ja, där kommer Kärd också. Hej! Jobbar du här med Johan? Ja. Hej. Linda, hej. Kajad. Kajad, trevligt att träffa dig. Ja. Jag ska fixa en fru till Johan. Vad ja. Ja, men det är väl det som är tanken? Ja, det är det. Ja. Ja. Det är svårt, men om du skulle beskriva Johan, hur är han? Ja, jag kan säga till han snälla och så han duktig, så han fixar alltid som sitt jobb. Eller? Ja. Ja. Snäll, duktig, fixar alltid sitt jobb. Ja. Det är fina ord. Ja, det värmer hjärtat. Jaha. Ja. It seems life has played a game on me. Vilken personlighet krävs för att matcha dig då? Ja, man måste nog vara glad. Ja. För jag behöver piggas upp ibland. Behöver man kunna arbeta? Ja, men inte med lantbruk. Nej. Tjejen jag söker tycker jag ska vara driven och ha en målsättning liksom som hon jobbar mot. Vad tror du för tjejer som kommer skriva till dig? Jag tror det kan bli väldigt varierat. Ah. Jag tror jag kan charma rätt så många olika sorter. Ja, bra! Så ska det låta. Ja. Ah. Vet du, jag ser dig som en man med två sidor. Du har liksom det allvarsamma och fundersamma och det glada och sprudlande. Och du har liksom en bredd. En bra man, Johan. Jo, jag hoppas på att jag är en bra man. Ja. Och att alla där ute som tittar på det här programmet ska... Ja, alltså speciellt då tjejerna, ja, givetvis. Ska se, att, ja, se detta och skriva ett brev till mig. Ja. You think I'd leave your side, baby. You know me better than that. Men så allt du ser här, den här marken, den är din. Ja. Där från det spengärdet och ner till det vita huset där. Och ända ner till skogen där borta. Ja. Sen är det ju en behaglig sträcka till kyrkan. Du kan ju gå dit. Ja. Vad roligt det vore. Jo, det hade varit trevligt. Och få en fru. Ja, hoppas ni lyckas. Och jag måste givetvis också bjuda till så mycket jag kan. Ja, allt kan jag inte göra själv. Nej, precis. Men jag ska hjälpa dig, ja, på vägen. Ja. Det var jättekul att träffa dig. Ja. Fantastiskt roligt. Tack. Av den här sommaren så förväntar jag mig en rejäl stor grässkörd. Och jag förväntar mig kärlek. Alltså, ja, det är två viktiga ingredienser som mjölkbonde, det känner jag i alla fall. You're so much better than you know.